en slalombana. Så man kan komma in här, gå ut där. Meningen med alla dessa snorarna är att hindra att de kan gå fel. Slik att det blir lätt att göra riktigt. Bra. Gott jobbat. Santo! Ja, oh, så bra! Trä på! Santo, trä på! Ja, trä på! Bra! Slalom, Kajsa! Da, ja, så bra! Tramp! Bra, så flink! Bra jobbat, Kajsa! Se här som. Da, ja. God slalom! Ja! Duktigt! Ja! Åh, så flink!